Hej, Linda Hallberg här. Idag så ska ni få lära er att göra den här looken. Jag kommer göra den här looken med 2 olika läppar. Ett par ljusa läppar för de som vill ha en lite snällare variant. Och sen så kommer jag köra en variant med den här läppen för lite mer vampig, lite djärvare look sådär. Så det är bara inga på, så kör vi! Så för att grunda hela makeupen så kommer jag börja med en primer som vanligt. Och det är Too Faced Shadow Insurance som jag kommer att lägga. Nu har jag för långa naglar så jag får lägga den med en pensel. Annars så brukar jag faktiskt lägga den här med fingrarna. Men nu lägger jag den med en pensel. Så. Sen så tänkte jag att jag ska göra en matt makeup då. Så jag kommer använda från The Balm Meet Matte Nude heter den. Och det är bara massa nude-färger här i. Så jag kommer köra någon schysst liten, en ganska varm makeup. Tänker jag genom att använda liksom de här nyanserna. Oj, nu ser inte ni. De här nyanserna här. Lite så här 70-tals feeling på det. Jag tror det kommer bli väldigt snyggt. Så vi kör igång. Och jag kommer använda Makeup Stores pensel nummer 105 till det här. Den är gammal och jag vet inte ens vad den finns längre. Men det är en väldigt, väldigt tunn eyeliner. Eller inte eyeliner. En tunn ögonskuggspensel till det här. Och jag lägger alltid ögonskuggorna i fel ordning. Jag lägger den mörka först och det vet jag att många inte gör. Man får göra precis som man vill. Och jag gör det först för att jag tycker att det blir bäst tryck i den mörka färgen då helt enkelt. Så här snyggt ser det alltså ut varenda gång jag lägger en skuggning. Det är alltså inte så snyggt i början. Det blir snyggt sen när man väl är klar. Så i det här läget så ska man inte ge upp. Bara för att man tycker att det ser roligt ut. För det ser roligt ut. Så nu kommer jag gå på. Nu har jag använt den som heter Matte Wood. Och nu kommer jag köra Matte Rosen. Den där. Och lägga den innanför. Just på ögonlock som är lite rynkiga, lite skrynkliga och om man kanske inte är 15 år längre så är faktiskt matta makeup det som är mest vad ska man säga, det som är snyggast på lite åldrade ögonlock kan man säga, för att matta färger döljer alla ojämnheter som man har på ögonlocken. Och nu går jag på färgen som heter Matte Lombardi. Den här. Och lägger den längst in. Den är lite så här banan/vaniljfärgad kan man säga. Jag tycker att alla borde testa köra lite skuggningar med just matta färger. Alltså det verkar skittråkigt eftersom att men det är en matta liksom tråkiga färger, men alltså en makeup är oftast så jäkla mycket, alltså det blir effektfullt på det sättet för att alla använder skimmer nu för tiden, så att då blir det väldigt snyggt faktiskt att inte ha skimmer, och då blir det här, vad är det där för någonting, det är någonting speciellt med den där makeupen men jag kan inte riktigt komma på vad det är. Den är matt, så alltså alla borde äga en matt skuggpalett eller några matta skuggor. Nu använder jag en skugga som heter Matte Sing, den där. Den är lite rosa laxfärg kan man säga. Som jag kommer sudda ut den mörka skuggan med i globlinjen. Och sen göra likadant på andra ögat. Så, nu har jag lagt skuggan över på båda ögonen. Sådär. Och nu kommer jag att lägga en penna, tror jag att jag ska ha under ögonen, bara för att få en liten... Jag tänkte att jag skulle lägga en primer, men sen kände jag, nej, jag vill lägga en kajal. Så jag ska leta upp en bra kajal och lägga under ögonen helt enkelt. Jag har en liten box med pennor här som jag brukar välja. Och
sen så lägger jag liksom alltid dem på fel håll så att jag ser inte vilka pennor det är jag har, och det är skitstörigt. Men vi tar, nu ska vi se här. Där var en som nog kommer passa ganska bra. Den heter Chocolate Cheesecake och kommer från Makeup Store. Den kommer jag lägga under ögonen. Så. Jag ska sudda ut den också, för den kommer inte liksom att se ut som ett streck som ligger där, utan jag kommer sudda ut den lite grann. Så, och sen så kommer jag att fortsätta köra de här skuggorna, samma som jag har använt även under ögonen. För att få kajallen att fästa ordentligt så är det alltid bra att lägga en skugga ovanpå, för då liksom fixerar man den så att den inte glider omkring under kvällen eller dagen eller när man nu vill ha det. Och så kommer jag att köra den här banangula skuggan in vid ögonvrån, även under ögat. Och blanda in den i den bruna. Så nu ska jag lägga en eyeliner, och då kommer jag använda Makeup Stores Cake Eyeliner Black. Och jag kommer använda Max Prep and Prime som liksom vätska, så att jag får en eyeliner av det hela, och den bara sprayar jag i här. Så. Och så får man liksom blanda som en liten vattenfärg, kan man säga. Och sen tycker jag att det är lättast när man ska hitta vinkeln att gå längs ögat liksom, så att man får samma vinkel som ögat har uppåt mot ögonbrynet. Så, nu är eyelinen klar och nu ska jag köra på lite mascara. Först börjar fransarna och sen köra på L'Oreals Fall / Wings Waterproof. Vattenfast tycker jag är ett måste, både på vintern och på sommaren. Och dels om man har väldigt raka fransar, som jag har till exempel, som gärna liksom släpper böjen efter typ 30 sekunder, så är en vattenfast mascara väldigt, väldigt bra, eftersom att den inte innehåller något vatten, och då håller fransarna sig böjda hela dagen och de liksom jobbar inte ner. Vilket är superbra. Så, sen tänker jag att jag slänger på ett par fransar också. För att få lite mer fjong på de här fransarna som jag har. Jag har ett par här som jag tror de är från Adele. Jag tror det är nummer 116, men jag är inte säker, för att jag är så himla dålig på att spara förpackningar. Jag lägger typ alla mina fransar i en liten sån här burk, och sen så får de vara där, för att jag tycker förpackningar tar för stor plats. Så jag kommer sätta på de här som jag tror är Adeles 116. Kan också vara någonting annat, jag vet faktiskt inte. Väntar ett litet tag innan jag sätter fast fransen. Och sen så har typ Linus snott alla mina pincetter, så att det enda jag har är det här. Och den här är så liten så att man kan typ inte göra någonting med den. Alltså den är så liten. Men jag ska göra mitt bästa. Jag lyckas på något sätt slava bort alla mina pincetter och tror att det är Linus som har tagit dem. Men nej, jag ska inte skylla på honom nu. Ja, det gick ju bra. Alltså den här pincetten är så värdelös. Gud. Det känns som att jag klister överallt nu. Men alltså jag kan ju säga som så att lite A och O är faktiskt så en bra pincett, för att den här var ingen höjdare att sätta fast lösögonfransar med. Jag vet inte ens var jag fått den ifrån. Jag vet inte. Den har nog kommit i något kit med någonting. Som ni ser nu har jag klister mest överallt. Visserligen det går ju bort så att det är ingen fara.
Och det finns, jag har andra lösögonfrans tutorials. Så titta hellre på dem än att titta på det här. Så alltså, det har typ aldrig tagit så lång tid för mig att sätta på ett par lösögonfransar som det gjorde nu. Och jag blir typ allmänt irriterad. Men i alla fall, jag ska lägga på lite mer skugga precis under ögonen. För jag känner att jag behöver lite mer öppning på det hållet också. Och sen så ska jag försöka välja läppstiftsfärg. För det har inte jag riktigt kommit fram till än vad jag ska ha. Om jag vill ha mörka läppar eller om jag ska ljusa. Eller så visar jag både ljusa och mörka läppar. Ja, det ska jag göra. Jag tänkte att vi börjar med ljusa läppar då. Jag gillar ju nude. Jag tycker det är fint med nude. Och då kommer jag använda MAC Mineralized Rich Looks Naturale. Jag vet inte vad det heter. Det här är välanvänt som ni ser. Det är väldigt, väldigt välanvänt. Så att jag får ner och gräva i den här med någonting. Med min lilla pincett. Vi tar den lilla pincetten. Och sen så kan jag måla på det här. Det här är ett väldigt fint nudestift för dig som är lite ljus i hyn. Har du en mörkare hy så är inte det här så fint. Nude-läppstift måste man ju alltid anpassa till ens hudton. För har du olika hudfärger, sommar och vinter, så kan du troligtvis inte ha samma nudestift sommar och vinter heller. Så någonting. Jag tycker det blir ganska fint. Alltså det blir lite så här. Kanske skulle varit någon liten ton av rosa. Jag är typ jättetorr i mina läppar nu. Jag vet inte vad som har hänt. Och dessutom har jag en finne där. Och en finne precis i armbågen som gör skitont. Så att jag kan typ inte ens lägga på läppstift ordentligt förrän jag typ vill stå och skrika av smärta. Så då, vi säger, här har vi det ljusa läppstiftet. Och då blir det väldigt så här somrig, fräsch look. Typ midsommarlook. Jag skulle definitivt kunna tänka mig att köra så här på midsommar. Vi kör det mörka läppstiftet. Så jag går ju alltid igång på ett mörkt, snyggt, mustigt läppstift till en sån här look. Ja, jag tycker det blir så snyggt. Men ja, jag känner mig klar med min look. Oj, kolla här. Det är tur jag inte har kletat av det på mina kläder. Men här har ni den färdiga looken. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul. Och att ni gillar klippet och inte glömmer att prenumerera på Bang & Beauty. Så syns vi nästa vecka igen. Ha det så bra så länge. Hej då!